Första steget med att komma igång i sparandet är att faktiskt öppna ett konto. Och det finns ju lite olika kontoformer i dagsläget. Investeringssparkonto, kapitalförsäkring, det klassiska depåkontot. För vem passar de olika kontoformerna och för vilket sparande? Är det exakt det vi reder ut, så hänger du kvar genom hela klippet då får du svaret. Nu kör vi igång. När det är dags att börja sparandet ja, då ska man välja rätt kontoform. Och Det ska vi reda ut här, för det finns nämligen lite olika kontoformer som kan passa. Vid lite olika tillfällen. Och vid Det blir min naturliga fråga till dig, Frida. Vilken är den bästa? Vilken är Oj. din favoritkontoform? Ja, men vad svårt. Det beror, ju, för det beror på helt för vilket syfte jag sparar. Jag själv personligen använder ju faktiskt nej, inte alla kontoformer. två av dem använder jag. Vilka då? Ja, men ISK, kapitalförsäkring. Ah. Ah. Jo, och det kommer vi komma in på. Mm. Du har alltså prickat in då två av tre? Jag har prickat in två av tre, exakt. För det här är ju de tre kontoformer man brukar prata om när det kommer till privat sparande. Sen kan det ju finnas pensionskonton mm. och lite allt möjligt. Men när du ska välja att köpa dina aktier och fonder för ditt privata sparande. Det kan vara sparande till dig, till barnen eller om du sparar för dig själv framöver. Men du har ofta de här tre att välja mellan. Mm. Och depåkontot, jag har gråmarkerat den lite här. Ja men Det var nog bra tycker jag. Ja. för att den, är lite, den är lite grå. grå den, ja. den spelar inte i samma liga som de här längre. Nej, nej, men de här är ju de bättre. Ja. Kapitalförsäkring och ISK. Ja. Då undrar man ju kanske så här, varför finns det så många? då? Om mm. de här ändå är bättre. Mm. Och då brukar jag ofta säga att ja men, det här är liksom den klassiska kontoformen. Den har funnits typ nästan sedan dinosaurier gick på planeten. Ja, men nästan så. Jag tror att många har kvar den, faktiskt ja. Sen, ja, men innan de här blev så vanliga som de blev. Innan de kom. Många bara av tradition har kvar sitt sparande på vanligt i påkonto som var först. Ja. Djur. Mm. Och Du brukar dessutom ofta få en sån här klassiskt konto. När du öppnar ett konto i din ja. bank, då brukar det vara liksom, eh, standardkontot mm. som väljs. Men det viktiga där är ju att se till att det inte är där i man köper sina aktier och fonder. För när du köper aktier och investeringar här, då kommer du behöva betala 30 vinstskatt. Mm. Mm. Och det är först då när man nu säljer, eller om man nu får en aktiedelning, mm. Vid händelse av det så mm. dras det 30 mm. Medan i de här, kapitalförsäkringarna och ISK, då är det egentligen bara en liten, liten procent. Mm. Som dras förvisso varje år, men en betydligt mycket lägre skatt. Mm. Och Det där är jätteviktigt. Vi kommer ju komma in på det här nu varför just det här depåkontot passar för räntesparande. Det är därför att det är 30 av vinsten just, ja. bara av vinstdelen som beskattas. Medan på de här kontoformerna, men då tas ju faktiskt skatten av hela kapitalet. Alltså det är bara en liten, liten eh, procentandel, men det är från hela kapitalet. Eh, räntesparande, ja men där, där har du ju inte så du kommer inte att få så hög avkastning helt Nej, enkelt. Eh, och då kommer ju skatten, 30 också bli förhållandevis låg. Den lämpar sig bättre helt enkelt. Mm. För här dras ju skatten oavsett om dina aktier och fond stiger eller faller. Mm. Så kommer den där lilla procenten att dras. Mm. Men har man räntefonder. Har jag tänkt så här att jag ska spara i en, två år och jag vill ha räntefonder. Ja, men de är då kanske lättare att ha, mm. eller bättre att ha i ett depåkonto. Men annars så, det mesta mm. annat, det lämpar sig mer då för kapitalförsäkring eller ISK. Ja, och just av den här anledningen tycker jag är jätteviktig. Alltså den här redovisningen till Skatteverket. För det är ju faktiskt en anledning till att ISK är så bra, och kapitalförsäkring. För att Deklarationen blir ju inte så krånglig, för det blir ju faktiskt här. Ja. Eh, när du ska redovisa dina försäljningar, exempelvis särskilda aktier då. Eh, och Du ska kvitta vinster och förluster och du ska kanske redovisa att ja, du har fått teckningsrätter och sålt vidare. Alltså, det är verkligen inte så enkelt. Splittar, omgjorda splittar och, och Du har ägt dem ja. i 20 år och du kommer mm. inte ihåg någonting. Det är rätt trassligt faktiskt att ja. redovisa allt det där skattevägen. Så det är ju superfördel för de här två. Eh, jag tror faktiskt att det är anledningen till att många väljer också. Just det är skattemässig fördel att välja kapitalförsäkring och ISK framför på Men det är också mycket, mycket mindre krångligt. Effektivaste sättet att få grått hår. Ja, men det är det ju. Var, det där, var det så du tänkte med gråa... Det var kanske det var inte så jag kanske någon faktiskt. sån tanke med det. Ja, precis. Men då kvarstår ju ändå sådär frågan. Varför finns det kapitalförsäkring och ISK? Om de båda är mm. ganska bra. Vi ser man mm. jämför dem så här. Det är samma skatt. Det är lika enkelt och automatiskt att deklarera. Mm. Ska vi börja med så här, varför finns det två stycken olika kontoformer? Ja, men de har ju lite olika. Alltså de, ser, de liknar varandra väldigt mycket. För väldigt många så spelar det faktiskt inte så himla stor roll vilken Nej. av dem man väljer. Men eh, kapitalförsäkring, det är precis som du åter det är en försäkring. Alltså det är ett försäkringsmoment i det. så att Man kan spara till exempel till sitt barn. Alltså jag är försäkringstagare och mitt barn är förmånstagare. Ja. Eh, så på ett mycket enklare sätt så får jag ha ett försäkringsskal som gör hela den processen mycket enklare. Helt enkelt. Du kan välja vem som är för mm. kontot, det måste inte gå de här vanliga Nej. reglerna. Nej, exakt. Så det är perfekt till barn eller barnbarn barn, ja. eller vad man vill spara för någon annan. Mm, exakt. Och dessutom så lämpar sig kapitalförsäkring rätt bra för pensionssparande. Och det har att göra med strukturen när det gäller utbetalningar av pensionen. Också mycket smidigare med kapitalförsäkring. Ja. Nu är det ju faktiskt så att ISK är fortfarande så pass nytt så att vi är inte riktigt där, där det är väldigt många som går i pension som eh, ska få utbetalningar från sin ISK varje månad exempelvis. Men det kommer säkert komma en sån anstormning till bankerna där det här ska struktureras på ett bra sätt. Det, det kanske inte blir alldeles enkelt. Eller så kommer man på något fiffigt sätt att göra det på. Ja. Men kapitalförsäkring än så länge är rätt smidigt när det gäller just att få till de här utbetalningarna. Ja, för det är ju försäkringsbolaget, alltså banken mm. där du har den här kapitalförsäkringen, det är ju de som faktiskt juridiskt sett äger mm. dina värdepapper. Och Därför kan du ju då också säga till dem att så här, varje månad säljer av en liten del och betala ut. Mm. Så det är mycket smidigare på så sätt. Men där sa du någonting viktigt. Att det är alltså inte du Alexander Nej. Gustafsson som, som äger Nej. aktierna. Utan det är försäkringsbolaget. Och det gör ju inte alltid jättestor skillnad. Som sagt, för väldigt många så spelar det här ingen roll. Men för andra gör det, det Därför att om du inte äger aktierna, då är du ju inte välkommen på stämman och rösta exempelvis. Nej. Därför att formellt sett så är det ju inte du som äger. Utan det är försäkringsbolaget som får tycka till. Helt enkelt. Eh, Så är att eller... gå på bolagsstämma superviktigt för dig, mm. då ska du inte ha en kapitalförsäkring. Nej. Nej, precis. Då måste du ha ett ISK mm. eller en vanlig depå. Men som sagt, ISK kanske föredrar. att eh, Men vill man nu då barnspara eller pensionsspara, mm. då är kapitalförsäkringen ganska bra. Mm. Sen har jag även skrivit utländska aktier. Ja, hur menar du då? Ofta är det så att olika länder har olika skatteregler. framförallt när det kommer till placeringar. Mm. Det är ganska naturligt. Och Om du äger aktier som i sin tur ger en utdelning, då brukar det vara en källskatt man mm. tvingas betala. Alltså en skatt till det landet där det här bolaget är verksamma, mm. där, är det där de har huvudkontoret. Och den källskatten ska du egentligen inte behöva betala. För... Du betalar ju skatt hade den kvittas egentligen då mot ja. skatten. Ja, precis. Eller så här, när du äger aktier i både kapitalförsäkring och ISK, mm. då ska du egentligen inte beskattas på utdelning. Mm. Utan det ska ju beskattas på kontoformen. Mm. Men det är inte alla länder som har full koll på vilket kontoform du äger i. Nej. Så den där skatten kommer att dras, mm. men i en kapitalförsäkring, i och med att det är banken, försäkringsbolaget som äger aktierna, kommer de hjälpa dig att hämta tillbaka. Ah, så man får liksom på något sätt hjälp från försäkringsbolaget? Ja. Ja, försäkringsbolaget jagar rätt på den här återbetalningen. Så du de håller koll och... på alla skattemyndigheter runt om i världen och fiskar tillbaka det där. Om du äger dina utländska aktier i ISK, då är det upp till dig. Det, och det känns så mycket krångligare och jobbigare på alla och sätt. Det är i många fall omöjligt. Det är få gånger jag har hört att man har lyckats att ringa upp till utländska skattemyndigheter mm. och kräva in, i många fall kanske inte ens mer än någon lapp eller bara några få kronor. Mm. Och då kommer de ofta tycka att det där är ett liksom lågprioriterat ärende. Mm. Att det rinner ut i sanden. Ja, men då låter det ju givet. Utländska aktier, är kapitalförsäkring. Utländska aktier, ja. kapitalförsäkring. Mm. Eller mer specifikt utländska aktier som ger en utdelning. Är det utländska aktier som inte har en utdelning, då Ja Då spelar det inte så stor roll, nej. Precis. Men det är den där mm. utdelningen, källskatten. Mm. Annars så är ju ISK ganska så liksom, tacksamt. Mm. Du är ägare på dina värdepapper, man slipper betala skatt på utdelning. Mm. Ska du köpa svenska aktier och fonder, ja, men då funkar det ju alldeles utmärkt att ha i ett investeringssparkonto. Alltså ISK är ju Extremt bra sparform fortfarande. Det får vi verkligen säga. ISK har gjort jättemycket, tycker jag, för, ja, men för sparandet i Sverige. Alltså det har ju verkligen sänkt tröskeln för sparande. Och ISK har ju blivit liksom folksparformen. verkligen. Det, det är det man känner till ungefär. Ja, man ska man börja spara? i ett ISK man ska det, det, det känner ganska många till faktiskt. Man fattar det. Så det är ju jätteviktigt. Men jag kommer att tänka på en grej som faktiskt har blivit, som man inte riktigt tänkte på när, när man lanserade ISK och det är faktiskt att det kan vara problem i vissa börsnoteringar, vissa IPO-er ja, som det heter. Det. det här har vi pratat rätt mycket om. Därför att i regelverket så sägs det att det måste vara en, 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 en ny emission av nya aktier. Alltså det får inte vara befintliga ägare som säljer av aktier till sparare då. Då, får inte den då är inte den emissionen tillåten på ISK. Just det. Så att för att inte göra fel så kan det bli så att banker säger att Nej, men det går inte att delta i den här IPO med ett ISK-konto. Du får göra det med depåkonto eller kapitalförsäkring. och Det går ju jättebra. såklart. Men det kanske är så att man faktiskt vill ha sitt sparande samlat på ISK. Så det där är ju en liten brist som man kanske inte tänkte riktigt på. Så, och, ja. och så är det ju när någonting lanseras. Så ISK lanserades 2012. Det är klart att det upptäcks saker under vägen. Ja, men Det här tänkte man kanske inte nytt. riktigt på. Ja. Fortfarande ganska nytt ändå, så det har väldigt många fördelar. Men, men det är klart att man upptäcker ju saker och får gå tillbaka till regelverket, tycker ju vi. Då. Det här är ju ja. någonting som man bara borde kunna rätta till. Det är ju inte så stor fråga. Men, ja. Rimligtvis så kommer det ju kanske med tiden att rättas till. Men ja. här och, nu så, är det här och nu så är det ju så. Så då är det ju faktiskt kapitalförsäkring eller depå ja. eh, om man nu ska delta i, ja. om man vill vara säker på att kunna delta i alla IPOer. Sen är det ytterligare en fördel med investeringssparkonto. Det är att den går att flytta mellan mm. banker. Om man nu vill liksom se över, se om man kan få bättre villkor, då kan man liksom plocka upp det där skalet och stoppa in det någon annanstans. Mm. Ja, det är en stor skillnad. Så yep. det är ganska tacksamt. Säkrig. Och ingen bank får ju heller ta ut en avgift för att du har ett ISK. Just det. Det, däremot så kostar det ju ofta en litet kortage när man handlar aktier och en liten avgift. Mm. På fond. Det får man hålla isär lite, för ja. det, den, den avgiften har man ju. Ja. Nu pratar vi om skalen. Eh, som kommer ovanpå. Liksom, en avgift för, för kapitalförsäkring det är något som liksom läggs liksom ovanpå fondavgifter och, eller courtage och så vidare. Det där är en jätteviktig grej. att eh, Jag får ofta den här frågan. Vad ska man välja? Kapitalförsäkring i ISK. Eh, och jag tycker att kapitalförsäkring är bra för ganska många saker. Ja. Faktiskt. Men. Det är verkligen bara om den inte har någon avgift. Ja. Och det är ganska många banker som tar ut en avgift. Eh, det finns de som inte gör det. Så att det, det går ju verkligen att hitta. Det finns en Nordnet som inte tar ut en avgift exakt. på skalet. Ja. Då är den ju betydligt mycket bättre. Då är den ju helt jämförbar med ja, då är den den helt jämförbar. Exakt. Men om det nu finns en liten, någon hundralapp per år eller en... Mm. Och Det handlar det om ganska mycket mer. Att det är en andel ja. av kapitalet. alltså Dels en rörlig avgift och sen ofta en fast avgift också på några hundra lappar per år. Där motiverar man inte sällan med att ja, men, då ingår rådgivning eller så. Då får man fråga sig själv så här, ja, men, hur många rådgivningstillfällen har man nyttjat för den där löpande avgiften som man betalar varje år. Att Det kanske inte är så kostnadseffektivt riktigt om det är så att man har varit på ett möte eller kanske inget alls. Ja. Eh, helt enkelt. Så, så eh, Nej, en kapitalförsäkring utan avgift. För den avgiften spelar rätt stor roll faktiskt. Äter upp. Äter upp. Mm. Men om man någonstans ska liksom hitta så här summeringen. ISK eller kapitalförsäkring, ganska liknande. Mm. Du har förmodligen inte gjort bort dig helt, vilken du nu väljer, givet att de båda är utan skalavgifter. Exakt. Mm. Men däremot, ska man barnspara, pensionsspara eller äga utländska aktier mm. där det kommer att vara en utdelning? Kapitalförsäkring, perfekt. Ja, perfekt. Och framförallt då, om man tar barnsparandet. Då vill man ju ofta ha ett konto i sitt eget namn. Mm. Så att man kan själv välja när man ska ge över pengarna. Mm. Mm. Och då är kapitalförsäkring perfekt. För du kan skriva barnet som förmånstagare. Exakt. Och ISK, annars blir det ju så. Alltså, så tecknar jag en, en, ett ISK då i mitt barns namn, ja. när barnet fyller 18 och vill åka till typ Ibiza. Ja. och fästa upp pengar. pengarna. Då får de ta ut alla pengar. Och det kanske inte jag vill riktigt. Eller nej. det vill jag inte helt enkelt. Så att jag nej. väljer en kapitalförsäkring, eller jag har valt en kapitalförsäkring. Ja. Eh, och som sagt, en avgiftsfri som Nordnet erbjuder. Ja. Så att, eh, eh, nej, det är absolut att föredra. Det är verkligen. Och är man nu så att man vill äga svenska aktier för man vill gå på en bolagsstämma och allting sånt. Eh, du är ISK fantastiskt. Mm. Mm. Du får den här låga skatten. Det är självdeklarerande. Du behöver inte bry dig, oroa dig, utan det där sköter sig självt. Mm. Det finns en liten skillnad i hur skatten dras. I ISK så kommer det ju upp i din deklaration mm. och så, så behöver man bara klicka OK. Bra idé att kolla igenom givetvis mm. att rätt siffror har redovisats, men det brukar sköta sig alldeles utmärkt. Ja. Kapitalförsäkring, där dras ju skatten direkt ifrån kontot. Mm. Eh, och det kan faktiskt vara en fördel, eller en nackdel, då, lite i olika tillfällen. Så att mm. Bara man känner till det. att I kapitalförsäkring, skatten dras från kontot. Ja. ISK, då kommer det upp i deklarationen. Ja. För Men... de allra flesta så är det... Liksom... Smaksak. Ja. Smaksak, verkligen. Och det spelar verkligen inte så jättestor roll med avseende på skatten. då. Eh, För den är direkt. samma lilla procent. Ja. Den här skiftar varje år. Nu har vi skrivit här 0,375 procent mm. för 2021. Den kommer vara en helt annan siffra nästa år mm. och en annan siffra året därefter. Det är ju lägsta möjliga. Faktiskt, för numera ja. så finns det faktiskt ett golv för hur ja. låg skatten får vara. Det fanns det inte när ISK ja. infördes. Men det var innan vi hade så låga räntor som vi har haft de senaste åren. Därför att skatten bygger på statslåneräntan plus yes. numera då ett på. Slag. Ja. Eh, så att, men men det, det är golvet, helt enkelt. Golvet. Som kan ha i. Så under det här kommer det inte vara. Nej, men Det men skulle det kunna vara, vara, vara samma nästa år. Då. Skulle det kunna men... vara samma, eller då, om vi får ett helt annat ränteläge högre. Men det ser inte riktigt ut att gå i den Nej, men, riktningen. För den frågan får vi ju emellanåt. Att, ja, men så här här, om jag tror att räntan ska gå upp, då, mm. bör jag välja ett depåkonto? Ah, Saken är den att räntan behöver gå upp ganska mycket ja. för att Absolut. skatten här ska bli väldigt mycket dyrare. Mm. Det är ju inte så att det händer i närtid. Men säg att det händer om sju till tio år. Mm. Då har du alltid möjligheten att fundera, utvärdera och är det alldeles för hög skatt ja, då skulle du kunna sälja av, flytta in mm. i på. depå. Och det är precis och det är exakt det där det här scenariot att ja. det kan komma andra scenarion längre fram. Det är det som har gjort att jag bland annat har reagerat mot de skattehöjningar som faktiskt har gjorts på ISK. Alltså det är ju inget att bråka om, tycker man ju nu. Skatten är ju så låg. Det, vad är det att bråka om? Höjd skatt? Ja, men det är ju några kronor ungefär det handlar om. Men poängen är ju att beskattningen bygger på just ränteläget, statsåneräntan. När den blir högre och vi är i ett läge där börsen går sämre och som sagt skatten tas ut på hela kapitalet ja. oavsett Aj, hur börsen går. Då kan vi komma i ett läge när det här inte känns superfördelaktigt längre. Nej. Med högre ränta och kanske lite sämre börs. Där är vi verkligen inte idag. Men, men frågan är om man är lika pigg på att sänka. Det var så man motiverade skattehöjningen. så låg. Dessutom. Precis. Räntan är ju så låg och börsen går ju så bra. Ja, men så kommer det kanske inte alltid vara. Det är bra att ha med sig i alla fall. Nu ser det ut så här så det är givet tycker jag att, man, att det är absolut det är de två som man väljer. Men, men, det kan, det kan komma andra. Det kan komma andra tider. Och då är det väl bra att det finns andra alternativ ja. då också. Men då kan man alltid liksom sälja och flytta över om mm. det skulle vara... Jag hoppas och tror ju att man kommer att se över och kanske ta bort de där skattehöjningarna. Mm. Då. Nu vet man ju aldrig det, men det får vi hoppas på i alla fall. Men fram till dess så är de här två fantastiska. Det innebär ju liksom för varje 100 000 kronor du har sparat mm. så kommer det vara ungefär 375 kronor i skatt. Det, det att, känns ju helt okej. Okay, helt okej. Okay, <laughs> ja. Det är ju ändå pengar du har sparat, som du har beskattat ja. på din lön mm. och kunnat sätta in här, som nu då eh, liksom, får en okej okay skatt. Mm. Och framförallt att det sköter sig självt. Det sköter, det är det som är liksom den stora det det poängen. Det ja, men Exakt, det gör det enkelt. Så att mycket av det här när vi, när vi tycker liksom skatten lite och dit, det är mycket principiellt också. Ja. Eh, och som sagt, det kan komma andra tider. Men just nu ser det ut så här och det ser ju bra ut. Mm. Där har vi dem. Ganska uttömmande om de olika kontoformerna. Eh, kan bara vara lite kul att veta, vilken kontoform har du valt? Och varför? Dela gärna i kommentarsfältet så inspirerar vi och lär oss av varandra. I nästa avsnitt, då kommer vi gå igenom aktier versus fonder. Vilken ska man välja och när passar det? Det vill du inte missa. Se till att kolla in.